Kärnvapnen utgör det största hotet mot alla nationer och folk, vare sig de är inblandade i någon konflikt eller inte. Påståenden om att en fortsatt kärnvapenupprustning bidrar till avskräckning och maktbalans, det saknar varje trovärdighet. Lika falskt är påståendet att ett kärnvapenkrig kan vara begränsat. Mellan 1950 och 1980-talet levde Sverige i skuggan av ett eventuellt kärnvapenkrig. Ett ständigt närvarande hot, och vid gränsen stod vår försvarsmakt redo att möta anfallet. Men i bakgrunden vilade ett annat försvar, civilförsvaret, vars uppgift var att säkra befolkningens överlevnad. En del av deras uppgift var att efter ett bombnedslag samla in data om explosioner, information som kunde avgöra skillnaden mellan kaos och överlevnad. Efter ett bombanfall var varje minut avgörande. Mätvärden behövde snabbt samlas in för att ge en tydlig lägesbild och möjliggöra effektiva räddningsinsatser. Därför fanns hemliga, förberedda platser runt om i Sverige där kärnvapenexplosioner skulle registreras. Krigets svarta lådor. Efter andra världskriget koncentrerades civilförsvaret främst till skyddsrummen och räddningstjänsten. Grunden var att informera och utbilda allmänheten om hotet från luften, flyganfall. Men under 50- och 60-talet förändrades hotbilden och fokus flyttades allt mer till det nya kärnvapenhotet. Dessutom ingick en viktig uppgift för att planera för hur hela samhället skulle överleva vid en krigssituation. Data och information har alltid varit avgörande för ett beslutsfattande. Det här gäller lika mycket idag som under kalla kriget. Efter ett flyganfall var det därför nödvändigt att snabbt samla in information och skapa en tydlig lägesbild baserad på tillförlitliga data för att kunna leda räddningsinsatserna effektivt. Civilförsvarets beslutsfattare satt i säkert förvar, oftast placerade i bergrum. Beroende på distriktets storlek fanns vanligtvis en så kallad DC, en distriktscentral i de mindre kommunerna. I de större distrikten fanns en mer omfattande HC, en så kallad huvudcentral. Men för att fatta rätt beslut så behövdes information inhämtas. En av civilförsvarets absolut viktigaste funktioner var därför den så kallade observationstjänsten. Ett stort antal observationsplatser var utplacerade runt Sveriges städer. De här platserna valdes strategiskt på höga punkter. Fanns det naturliga höjder runt en stad så utnyttjades dessa såklart. Men annars användes också vattentorn och höga byggnader i stor utsträckning. Ännu så sent som 1992 fanns det exempelvis 28 fasta observationsplatser och 8 rörliga enheter enbart i Stockholmsområdet. Skogen här runt bunkern skapar en säregen känsla. Mossan och naturens former döljer både betongkonstruktionen och ingången till bunkern. Observationsgruppen med sin gruppchef och sina 4 observatörer hade ett avgörande uppdrag. För direkt efter ett flyganfall skulle rapportera allting, från flygaktivitet och väder till explosioner och spår av kemiska eller radioaktiva stridsmedel. Skadornas omfattning och art registrerades för att räddningsinsatserna skulle kunna sättas in med precision. Och det här var inget jobb för veklingar, för att direkt i efterdyningarna av en eventuell atombombsexplosion ge sig ut och analysera situationen och sen rapportera vidare, det skulle kräva ett oerhört mod. Observatörerna skulle skyddas till varje pris. Skyddsrum byggdes oftast in till varje observationsplats. Från enkla betongkurer till avancerade bunkrar, utformade för att kunna stå emot till och med kärnvapen. Väl inne möts man av gröna toner i tunneln. De orangea väggarna och träpanelerna och de bruna läslamporna avslöjar att bunkern med största sannolikhet byggdes på 70-talet.
Varje observationsplats var utrustad med radio, kikare, syftinstrument, explosionsvisare och radioaktivitetsmätare. Dessutom fanns det en fast telefonförbindelse. Här ser vi en stötvågsventil. Den skyddar skyddsrummets ventilation mot tryckvågor från explosioner. Ventilen är öppen under normal drift men stänger sig omedelbart vid en tryckvåg. Stötvågsventilen tillverkades av Hellbergs Industrier AB, ett företag som under efterkrigstiden producerade tunga dörrar och komponenter till Sveriges skyddsrum, en marknad som växte snabbt i det nya säkerhetsläget. Med tiden skiftade företaget fokus till branddörrar, men planerar nu att återuppta produktionen av skyddsrumsprodukter under 2025. Omedelbart efter ett flyganfall rapporterade man till civilförsvarsstaben. Man angav tidpunkten för anfall, vilken typ av flygföretag som hade genomförts, antal fientliga flygplan samt platsen där skadorna inträffat. Dessutom beskrev man både skadornas art och omfattning, och det kunde röra sig om data från en kärnladdningsexplosion eller misstänkta anfall med kemiska stridsmedel. På den här platsen vi besöker i det här avsnittet är alltså en fast observationsplats. Själva observationsplatsen ligger längre bort med bra utsikt över staden, och lite längre bak fanns då den här bunkern för att kunna skydda observatörerna. Dessutom fanns det också rörliga grupper som kunde sättas in vid behov. Explosionspunktvisaren var avsedd att bestämma riktningen till en kärnladdningsexplosion. Den monterades på en förberedd plats, ofta på ett fundament eller berg. Avläsaren riktades mot norr och fotopapper placerades i särskild kassett i 4 riktningar. När ljuset från explosionen passerade genom 2 små hål på fotopappret kunde man senare avläsa både bäring och höjd utifrån ljusets riktning. Den här konstruktionen kom från det brittiska Royal Observer Corps. Från mitten av 50-talet byggde de över 1500 små bunkrar runt om i Storbritannien, där 3 frivilliga kunde mäta radioaktivt nedfall och skicka livsviktiga varningar till allmänheten efter ett kärnvapenanfall. Räddningsverket, tidigare Civilförsvarsstyrelsen, redovisade 1988 ett regeringsuppdrag. Det handlade om att ledningsplatser vid höjd beredskap skulle nu baseras på fredstida resurser och att ledningsplatser i kris eller krig skulle integreras med kommunens brandstationer. Ledningscentralerna i bergrummen och observationsplatserna, de plomberades och föll i glömska, precis som hotet de en gång byggdes för att möta. Den 1 januari 2026 byter MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, tidigare Räddningsverket, namn till Myndigheten för civilt försvar. Namnbytet är en del av regeringens satsning på det civila försvaret och markerar en förstärkning av hela totalförsvaret. Ett nytt heraldiskt vapen har tagits fram för det här, där eklöven ska symbolisera beständighet. Men under decennier har civilförsvaret präglats av omorganisationer, namnbyten och förändrade uppdrag. Beständighet har sällan varit myndighetens starkaste vapen. Som alltid, tack för att du tittade. I det här avsnittet får du följa med på en unik resa in i en före detta hemlig nedlagd oljeanläggning från kalla kriget som ligger dolt i berget i skärgården. Upplev en halv kilometer tunnelsystem ända in till det vattenfyllda gruvschaktet som förr lagrade hela 60 000 kubikmeter drivmedel åt Försvarsmakten. Upptäck hemligheterna som har ruvat här i årtionden. Vi ses!